Linköpings Caroline Seger som var en kvinnlig motsvarighet till Pontus Wernbloom, skrev jag på min blogg. Oj. Men var det mycket hårda tag på mittfältet mot Ryssland? Många smällar. Speciellt nummer 5 var väldigt tuff att möta. Men jag tyckte att domaren höll en bra nivå så att, och vi visste om det, så det var inga stora problem. Men du har inget emot att sätta hårt mot hårt om det behövs? Nej, det är ju det som man har en adrenalin som måste komma ut, och då är det positivt om man kan göra det på spelarna. Håller det spelet som ni presterade igår till en, hela vägen till en final? Det tror jag inte. Vi måste upp ett snäpp till, absolut. Och vi vet om att vi kan bättre. Och ju längre mästerskapet går, ju tuffare kommer det bli. Och därför måste vi också bli bättre. Men det brukar ni i och för sig bli. Spela bättre ju längre turneringen går. Om man har sett det tidigare mästerskap. Ja, men då har vi också förlorat premiären. Okej. Vi ska inte titta för mycket på historien, nej, menar du? Nej, vi ska inte göra det. Nej. Nej, men jag tror bara att vi kommer växa. Ju närmare vi kommer sista matchen så kommer vi bli ännu bättre. Så. Vad har ni gjort idag, dagen efter match nu? Vi har simmat. Okej. Okay. Barnsim. Okej. Okay. Ligger ni och myser? Är det varmt i poolen? Ja, det var faktiskt varmt. Så att det var skönt. Vi har bara tagit det lugnt och samlat ihop lite kraft. Bastat något än? Nej, inte än. Nej. Det är inte bra för kroppen. Nähä. Nej, jag vet. Men blir det efter finalen då? Jag bara, åh. Du gick på igen. Jajamensan. Nej, men ja, vi får väl ta det då. Mm. Vad var det jag skulle säga? Och vad gör ni ikväll? I kväll går vi igenom Italien och bara ser vad vi ska göra mot dem och förbereda oss på bästa möjliga sätt. Men ni har ju mött Panico innan. Ja, det har ju varit VM-kval innan mot dem, så att vi vet ju hur bra de är. Mm. Du gjorde till och med mål uppe i Trento, va? Ja, det gjorde jag. Bestämt. Så vi får se om vi kan göra det. Ja. Är det bra? Lika snyggt som mot Ryssland? Jag tror aldrig jag kan göra det igen. Ja. Tack så mycket. Tack.